kaffefläckar på uniformen. Nej, inte sant. Nej, de går inte bort heller. Okej, en positiv attityd förstärker lagkänslan. Vi får ju OB i alla fall, det är ju bra. Får man lite extra pengar. OB? OB, när det blir krig efter klockan 5 så får man OB. Och vi har ingen OB. Har ni ingen OB? Jag har ingen OB. Va? Borde ni ju ta upp med facket i så fall. Vad har du i timlön? 60. 60 spänn? 60 spänn. Du vet att 90 kronor är minimilönen, va? Vi ska ha en jävla planeringsdag på söndag också. Typ vi ska anfalla er och så här. Jag får inga pengar för det heller ju. Man kan ju inte utnyttja er hur som helst. Ni måste få era lediga dagar. Det är lag på det, vet du. Fan, vad soft ni verkar vara det här då. Ja. Men det är ganska gött faktiskt. Ett vinerbröd här också. Tack. Alltså, ni leder ju i alla fall, så det är ju bra. Det var sjukt när du kom springande här förut också. Det verkar vara jätteduktig, tycker jag. Men vad i helvete? Har ni toaletter i skyttegravarna? Ja, vi hade pissoarer förut bara, men det var någon som klagade till diskrimineringsombudsmannen. Det är inte alla som har penis. Fan. Manöver, bra. Du, det har kört ihop sig lite. Sprängbänkt här, han har hoppat på självmordsfronten, så jag behöver dig till kvällspasset. Aha, okej. Okay. Jag känner att jag börjar må lite illa, så jag ska nog gärna gå hem. Då har du läkarintyg för det. Nej, jag har inte det. Men då är det ju så att om du ska ha en lovlig hemgång med ersättning och allt, då krävs det ett läkarintyg. Ja. Jag måste verkligen få ihop det här schemat nu. Jag förstår det, men det är väl mest att... Jag kanske skulle kunna ta det passet. Ja. Men du är ju tysk. Ja, bra. Men du, då tar du passet. Bra, och kom ihåg vårt motto. En positiv attityd förstärker magkänslan. Krav, lag, känslan. Bra, Bengt. Jävlar, är du gullig sen innan du går på nästa pass och bara kolla över toaletten lite grann? Det ser för jävla tråkigt ut nu när vi har fikabordet här och allting. Absolut, absolut. Ja. Jag fixar det. Månadens medarbetare! Ja, oj, oj! Tack! Oh, vad roligt! Fan! Vad fan är det här?